hem till Lego Harry Potter 1-4. Fasen, så följer jag efter änglarna och hittar Aragog. Och sen flydde vi då för han ville typ döda oss. Men nu ska vi trycka på continue story. Och ska vi continue storyn eller någonting? Jag vet inte. Ja, jag har ingen aning. Okej, nu där är vi. Oj då. Alla lärarna är där typ. Nej. Wow. Var det där? Nej, nej. Det kan inte vara sant. Va? Jag kan nog döda den här ormen. Och sen typ vill alla att han ska gå ner och dö. För de hatar typ han. Eller något. Men, ja. Nu, okej. Okay, så nu kan vi gå. Vi ska gå och träffa han. Ge en lite tips. För vi vet typ var... Eller vad det är för någonting som... Eller jag vet inte. Vi ska ge en lite tips i alla fall. Vi har typ... Jag vet inte, men jag tror vi listar ut typ... Var... Den hemliga... Eller... Hemligheternas kammare finns. Jag tror vi vet det. Eller något sånt. Så pengar. Där är jag. Gå in. Åh, jag gick igenom honom. Yeah. Han är trög, hatan. Han packar typ för han... Han vet inte vad monster säger. Vi packar då. Ja. Jag ska döda er. Eller ta bort dina minnen. Jag är bra på det. Vem ska jag ta? Jag ger upp. Hej då, killar. Okej, vi... Ja, vi ska typ leda han till hemligheternas kammare. Jag är rädd. Ja, det är toan typ. Vid Myrtles. Ja, The Basilisk heter banan. Jag vet inte, är det här den sista delen av år 2? Jag tror jag kan ha det. Vi har typ varit här jättemycket. Men... Ska vi se här. Vi bara skjuter på de här. Så vi får lite pengar. Vi klarar inte att... Vi fick inte så här fullt med pengar. 100% för avsnittet. Det sårar mig väldigt mycket. Nej. Men... se om vi kan få det denna gången. Här borta. Vad är det här? Okej, vi fick ut en flaska. En till flaska. Någon som har druckit öl. Oj, mycket öl. Eller cola eller någonting. Wow, Myrtle. Du skrämde mig. Du är läskig. Vänta, följer hon efter mig? Det får du inte. Oh shit. Okej, vi hjälpte han eller någonting. Vad är det här? Okej. Vi går upp dit nu då, antar jag. Ska bara soppa lite. Sen till. Jag hatar det här. Kan jag inte bara få fast magic eller någonting? Det skulle vara gött. Och du! Dö! Eller just det, du är redan död. Tänkte jag inte på. Hon är ett spöke. Oh. Wow. Gå upp här. Om jag kan det. Oh, det var när jag hoppade typ i luften. Känns så i alla fall.
Mm. Så nu... Jag vill inte testa den här snubben. Gillar Lockhart. Den heter inte dig. Vad heter den på svenska? Är det han? Han heter Lockman. Det heter Lockwood, men det är inte där. Han har den. Men ja, det är typ allt han har. Släpper ut våran råtta. Och om någon vet vad Lockwood är för någonting, skriv det i kommentarerna. Tror ingen vet vad det är, men... Eller det är ett efternamn. Vad kommer efternamn från? Vilken serie? Skriv svar. Jag blir förvånad om någon vet vad det är. Nu måste vi göra så här, boom. Och sen typ... så här. Wow, vi räddade någon. Wow. Shit, vad kul. Lägger vi den där. Så att Scabbers eller Peter kanske borde... Oj. Ja. Han heter Peter. Spoiler. Ner med den, ja. Vänta lite. Hur kan de böja så här seriöst? Så funkar inte logik. Det finns... Nej. Funkar inte så. Tror jag inte. Jag vet inte, jag har aldrig testat att använda min trollstav. Som jag inte ens har. Wow. Vart ska vi nu? Nej. Vad är det den här? Det var en groda eller någonting. Oj! Nu gör vi någon grej här. What is it? Wow! En sån här grej! Fyll efter pengarna. Fyll efter spindlarna. Nej, pengarna. Nu ska vi få upp den här skiten. Oj, ja. Jag tror vi skulle få sitta på den. Det var kul. Wow! Men jag vill ha min pumpa. Det är inte sant. Nu gör vi någonting. Vänta, vi gör det här borta. Så vi ser vad vi gör för något. Wow. Vad är det där? Det är ormar. Det är läskigt. En orm! Är det här ingången till hemlighetens kammare? Ja, det är så han nickade. Okej. Ja. Nu kommer det öppnas och så kan vi ha... Eller vad... Är det en dörr? Är det ett hål? Det är något hål. Förmodligen. Ingen cutscene. Okej. Wow! Vad är vi just nu? Vad är vi? Det är skelett. Jag gillar inte det här. Fallet var väldigt kort faktiskt. Det ska vara flera kilometer under skolan, men... Whatever. Finns det några såna här så vi kan göra? Fyra stycken. Jag vet inte om vi kan göra fyra stycken, men det ska finnas fyra i alla fall. Ja, han körde Harry Potter-sången. Dö! Die! Det tror inte vi kan göra. Nej, vi kan inte göra det. Vi har ingen som har något djur som kan gräva. Gör vi så, och sen så, och sen så. Easy peasy. Lemon squeezy. Oj, shit, en sån där grej. En bläckfisk eller någonting. Finns det inte något som, någon som är typ i... Heter Stora sjön? Jag tror det seriöst heter Stor... Bas. Nej, kanske... Nej. Vad heter det? Jag vet inte vad sjön heter. Men jag tror det är...
Jag tror det finns en bläckfisk där, jag tror det är den. Det är inte filmen eller så. Men... här är... vad är det där? Aha, okej, vi kan lyfta den. Vi ska bara ta lite pengar här. Det är enda gången man simmar i det här spelet. Det är nog det. Nej, det är det inte förresten. Man simmar, eller man simmar inte riktigt. I det här nu. Nej, men. Det är nog inte. Men simmat ofta i alla fall. Oh! Dö! Okej. Skelett. Det är det här som skelett. Ja, det är okej. Nu ska han fiska lite. Se om han får napp. The moment of truth! Okej, okay. Han har fått något. Vad är det där? Oh shit. Han dog. Han var jag redan död, men... gäller inget. Kan jag dö igen? Wow! Du ska dö. Jag vet att du inte lever, men... du dör nog. Och här är det sista skelettet, antar jag. Sådär. Nu ska vi bara upp här. Och göra någonting av det här. Vad är det för något? Är det typ en bro eller något? Nej, just det, man ska hoppa på den, tror jag. Nej, det ska man inte alls. Jag är trög. Den kommer göra en bro. Bo! Okej, nu går vi på här. Åh! Oh. Jaha, där var den. Okej. Okay. Det känns inte säkert. Eller, det var inte säkert alls. Wow, en orm! Jag tror jag menar att jag ska läsa det. Okej. Okay. Nu ska vi till hemlighetens kammare då. Är ni beredda? Synd om ni inte var det. För nu är vi här. Där är ingången. Wow. Vi öppnar den med hjälp av vårt ormspråk. Vad gör han? Han... nej! Wow! Han använde Rons alltså som var sönder. Det var ju bra. Annars skulle Harry typ förlora sitt minne. Men nu är det en vägg emellan och han har förlorat sitt minne. För det tror jag gick bakåt. Inte bra. Ginny! Hon är ju där. Det var någon som hade tagit Ginny då. Så egentligen var det Ginny som gick in dit själv. Men oh shit. Det är Tom Dolder. Är han? Han är Voldemort! Wow! Det visste jag inte. Inte alls. Både jag har läst böckerna 7 gånger, men nej, jag visste inte det. Inte alls. Vi kan bli Ginny, hon kan inte mycket grejer. Jag tror vi dör om vi ställer oss där. Det ska vi nog inte göra då. Oj då. Vänta, hur fick det här till? Jaha, den förstör metall. Aj. Sluta då. Mobbning. Jag hoppar in här. Kunde jag inte. Oh shit. Vad gör vi här? Wow! Jag tror att vi kan gå igenom. Ja, ah, han kan inte ta oss här. Palla. Oh shit! Han var snabb. Ta den här grejen. Break! Break! Wow! Hur gör vi det här då? Ja, vi ska stå här.
Och ska han ta sönder det. Oj shit, jag borde inte stått där. Gud, nu får han ett liv. Vad är det här inne? Jaha. Vad händer? Ja, jag får en sån. Bra. Det jag behöver. Vadå? Bort med den här skiten. Spring vi. Lägg i skiten. Gör här. Bra. Oh shit, man måste poppa där. Vad är det här? Jaha, det är sån. Vad är det här? Är det skelett? Jag skulle behöva din arm eller någonting. Bra. Jag såg det längst bort ditåt också. Ah, men flytta på dig. Wow. Han är arg på mig nu. Jag har inte gjort något. Sluta. Han kan inte ens ta mig. Yay. Wow. Himla orm. Ett hand. Run. Run. Du ser inte mig. Du såg inte att jag drack där. Egentligen borde jag kunna typ döda han, för jag är stark nu. Nej, det tror jag funkar. Okej. Okay. Upp här. Sen drar vi den här. Vad är det här? Jag tror Ginny måste stå på den, eller nej. Det är ju... vad heter den ens? Phoenix. Vad heter den? Wow! Var det där ett öga hon håller i? Den förstörde hans ögon så han kan liksom inte dödas längre typ. Det enda han kan göra, det är att attackera oss. Men, vad vill du? Tjock, feta snubbe. Kan du ta mig nu då? Kolla hans händer. Kan vi ens gå upp här? Ja, kan vi. Nej. Jo. We can do it. We can do it. We can do it. Oh, okej. Vart ska vi? Är det den här grejen? Vi har ingen nyckel. Ja, vi borde slå. Vi måste skjuta på han. Så. Nu kommer han gå ner där, tror jag. Ja, det gör han. För det är typ vatten där nu. Vad gör vi? Ja, vi ska... Det är typ en fjol, tror jag. Ja, det är typ... Eller även en bas eller något. Nej, det är en fjol. Jag har ingen musik. Men... Ett av tre. Jaha. Ska det vara musik från det? För jag har inte det. Vad är det här då? Är det typ en sån här irländsk grej eller något? Skottland har vi såna. Ja, jag tror det är från Skottland såna. Dragspel eller vad heter det? Jag brukar skjuta fågeln. Ja, det var bara en sån. Tänkte jag att det var en heartpiece, men jag spelar för mycket Zelda. Ja, nu är han inte här längre, okej. Okay. Så nu kan vi ge så här. Yay. Yay. Nu drar vi åt dem här. Yay. Det ser som ett Mario-rör. Kan vi hoppa ner? Du. Wow. Wow. The skills. Crazy flips. Wow. Här är vi säkra. En hatt. Det var fågeln som hade med sig den, tror jag. Åh. Oh, det är Gryffindors svärd.
hur kan en dö av det? Ja, jag skulle nog dö om jag fick ett svärd i min hake. Här jag vet inte. Oj, boken! Det är hans dagbok. Wow! Om boken plågas så dör du. Boom! Och han sparkar den så typ så här. Hans liv finns i den. Så funkar det inte riktigt i den. Ja, den tanden kan typ störa den boken. Så den är lite giftig. Eller har det rätt den gör. Gör inte det, Ginny? Vad var det? Dog. Typ. Lands. Förflutna dog. Jag vet inte. Hur kan den här bära typ tre personer? Jag vet varför. Det är en sån här grej. Den är typ stark. Continue story kör vi. För ja, det är en liten cutscene typ. Åh, godis eller något. Ta du Ron. Vad det här är. Dum. Det är Dobby och Mel och Lucius Malfoy. Är det här din bok? Nej, det är inte min bok. Hejdå. Kom. Jag ska ge tillbaka den till han. Okej. Det var han som lade den i Ginnys grej. Hennes väska eller vad då? Här Mr. Malfoy. Det är inte min. Han gav den till honom. Och vad är det i den? Jo, det är... Han lyssnar inte på honom mer, för det han, om en såhär all, eller nej, det husall, eller som, ja, om en sån får kläder, då behöver den inte lyda sin mästare längre. Så den, Dobby är fri nu. Det hjälpte Harry. Men åh, Hermione! Hon kan röra sig. Hon fick såhär mandragora grej eller, ja, mandragora grej. Jag tror det är deras kiss eller någonting. Oh, Hagrid! Han är tillbaks! Från Azkaban. De trodde typ att han var dum eller något. Så de tog han. Och Dumbledore, för de tyckte inte att han typ hjälpte till eller något. För många så här förstelningar eller... Här är den kortaste credits-grej i hela världen.
Okej, så jag tror att det är klart nu. Efter 5 timmar, 23%. Ja. Det är inte 50. För att jag har klart av år 2 nu. Det blir inte 50 då, för det finns massa red bricks, gold bricks, massa sådana grejer, gubbar och sånt. Karaktärer. Ja, TT Games, Travels, Tales. Det visste jag faktiskt inte att det stod för. För jag började spela sådana här spel innan jag kunde läsa typ. Ja. Snart är det klart. Yay. Så nu kan vi gå och köpa lite gold bricks. Och lite sånt. Vi har väldigt mycket pengar nu. Så yay. Var köper man gold bricks nu? Är det? Nej, det är inte. Jag vill köpa gold bricks först. Kan det vara här? Jag tror det är det. Vi ugglorna typ. Eller ja, det är här. Owl. Ja. Okej. Okay. Har vi inte fått några? Är det någon annanstans man köper dem, kan? Va? Har jag inte fått? Nej, jag har bara fått 2. Okej. Okay. Då kan vi inte köpa några sådana. Däremot kan vi köpa några gold bricks. Nej, ska vi inte göra. Där den här kan vi köpa. 0 kronor. Däremot ska kostar så mycket mer så. Nej, tror inte det. Men vi kan köpa lite gubbar här. För varför inte? Jag ser inte om det. Minecat. Ron. Oj, där var någon. Oj, 2. Oj. Ernie och Hanna. Oj, Dobby. Eller? Ja, Dobby. Oj, var det någon? Nej, det var bara en sån. Okej. Vad är du för något? Du är en cool grej, du. Men ja, jag tror det är allt. Vi kan gå och köpa eller använda resten av våra pengar till Goldbricks eller någonting. Men varför inte? Det är bra att ha sådär. Så. Man typ kan gå ut ibland. Nu ska vi gå tillbaks. För vi är typ klara här. Du Malfoy. Eller Filal. Huh. Men ja. Det ser långt avsnitt. Men jag kan bara säga. Jag vet inte om jag vill säga det här. Men om man vill köra om banan. Så är det här första grejen då. Det här andra året. Och vänta, jag bara visa här. Vi visar på den första. Här ser ni där uppe. Här typ. Där uppe. Det är gubbar. Det är de man kan ta. Jag kommer inte ta någonting här. För, och så ser ni gubben där nere i vänstra hörnet. Om den är glad så har man räddat den. Där ser ni. Där är den glad. Där är den ledsen. Men och så ser man dem i vänstra. Eller högra nere i hörnet. Nere i högra hörnet. Det är hur man sådana har satt. Och den här pengagrejen också. Så. Yay. Woo. Men ja. Vi ses väl i nästa avsnitt. Då vi går in där. Där. Kan skjuta igenom. Där. Och börja år 3 då antar jag. Så ja. Vi ses i nästa avsnitt. Och hej då.